Långt. Och den här låten då, va? Jaha. Den är bra. Väldigt långt bort ifrån originalet nu. För ja, originalet gjorde vi med 20 syntpålägg, så att bandspelare... Vad är syntpålägg? Syntpålägg, det är sådär. Ja, man lägger det på mackan. Man lägger en macka med synt. Ja, så det lägger man på ett till och ett till och ett till och ett till. Och sen blir det bara en jävla röra. Så då tänkte vi att nu gör vi tvärtom. Så vi tog bort alla syntar. Och då låter det så här. Tomt. Sitter framför TV, söker nog fram till vad du känner och tänker på. Yeah.